Hej! Huvudsen och mellanscen, det ska vi prata om idag. Jag som pratar heter Hans Carstensen, jag har coachat romaner i nästan 30 år och det ska bli otroligt kul att få prata om det här med dig. Men innan vi börjar snacka, ta och prenumerera så missar du inga avsnitt. Det är en investering. Då kör vi! Huvudsen, mellanscen. Det är viktigt att förstå att alla scener i din roman är inte huvudscener. De är mellanscener, eller scener på vägen. För Om du inte förstår det här så blir dramaturgin väldigt konstig. För Då kommer du till slut ha massor med huvudscener, stora scener där väldigt mycket dramatiskt händer. Och Det är inte så bra för tempot i din berättelse. Eller så har du en rad mellanscener där inte så mycket händer utan du bara planterar saker som ska hända så småningom. Och så har du en enda huvudscen på slutet av romanen kanske. Ja, båda de här fallen är ytterligheter förstås men, men det kan bli så om du inte känner till det här fenomenet, huvudscen och mellanscen. Vi tar ett exempel. Jag tror det blir tydligast så. Vi ska skriva en roman Huvudhandlingen är att vi har en protagonist som ska åka till sin hemby för att göra upp med sitt förflutna. Och då är det en massa hinder som står i vägen och de går vi inte in på nu. Men vi vet i alla fall att en scen där kommer hon att möta sin barnvakt som var väldigt elak mot henne när hon växte upp. Och nu ska hon göra upp med den här barnvakten. Okej, då har vi huvudscenen, det är ju mötet med barnvakten. Vi kan ha en rad mellanscener. Vi kan börja med en scen där hon fikar med sin moster och morbror och helt plötsligt minns hon det här. Då kan vi ha en scen med en backstory där vi får syn på fragment av det som hände en gång med den här barnvakten. Vi kan återvända till mostern och morbror som undrar varför protagonisten är frånvarande. Vi kan ha en scen där protagonisten är ute och köper en sak till sin barnvakt som hon en gång ska möta. Vi kanske inte vet vad hon ska använda det till. Vi får bara reda på vad hon handlar. Hon kanske handlar en Barbie-docka. vad vet jag? Hur kan vi beskriva mellanscenen som fenomen utifrån det här exemplet? Som ni förstår så är mellanscenen Därför att förbereda läsaren inför framtiden, skapa skapar förväntningar på framtiden. Men den hjälper också till att plantera sånt som är viktigt för det som ska skördas framöver. Mellanscenerna finns ju där också för att skapa variation naturligtvis och variera tempot i romanen. De innehåller ju friktion i sig, de är ju små scener i sig, små universum i sig, men det är inte de viktigaste scenerna i den här romanen. Men de är viktiga för att foga ihop romanen. Foga ihop romanens alla delar. Då var det dags för första övningen. Jag kommer att ge dig en protagonist och jag kommer att presentera en huvudhandling. Din uppgift det blir att konstruera tre mellanscener. Tre scener på vägen fram till den här huvudhandlingen. Din huvudscen är, protagonisten har sett sin chef vänstra. Nu ska hon gå upp till chefen och använda hållhaken för att begära löneförhöjning. Ge oss tre scener på vägen innan den här huvudscenen. Så vad är då huvudscenen för någonting? Huvudscenen, det är ju den scen som läsaren förväntar sig, har längtat efter. Huvudscenen är också en scen där saker och ting ställs på sin spets. Och utifrån det här kan vi dra slutsatsen att huvudscenerna, de bär ju upp romanen. De bär ju upp romanens struktur, kan man säga. Och huvudscenen, där förväntar vi oss också som läsare det pågår något psykologiskt spel mellan karaktärerna. Och vi vill ju också att det som är intressant att det töjs ut så att vi får vara med om det här dramatiska. Det vill säga, huvudscenen är en scen där läsaren vill stanna länge. Då är vi framme vid den andra övningen. Här ska du få jobba med den huvudhandling som vi bara nämnde i den första övningen. Huvudscenen är alltså att Protagonisten har sett sin chef vänstra. Nu ska hon gå upp till chefen och använda hållhaken för att begära löneförhöjning. Hur kan du töja ut den här handlingen i sju steg så att läsaren får stanna kvar så länge som möjligt i den här huvudscenen? Skissa alltså handlingen i sju steg. Då har vi pratat om huvudscen och mellanscen eller scen på vägen. Hoppas det här gav dig lite klarhet. Jag vet att när jag haft den här föreläsningen på kurser så har det ramlat ner ganska många poletter hos deltagarna. Där de har nästan känt sig befriade för att inse att allt är inte huvudscener. Jag behöver inte ge allt. Jag behöver inte skapa det mest dramatiska som någonsin har hänt på varje sida i min roman. Så fortsätt med romaner nu och skriv varje dag.